Dina bågar, gångjärn och skruvar kan lossna eller falla isär bara genom slitage vid regelbunden användning, när som helst, var som helst. Därför behöver du det praktiska Snap-It skruvglasögonreparationssatsen. Det snabbaste och enklaste sättet att ersätta förlorade eller lösa skruvar. Nu kan du laga dina egna glasögon på några sekunder. Med den unika extra långa matarspetsen är Snap-It skruven mycket enklare att hantera än en vanlig liten skruv. För att laga dina bågar, gör helt enkelt. Släpp skruven i hålet. Skruva fast den med skruvmejseln som medföljer. Bryt sedan av matarspetsen med fingrarna. Enkelt. Bara släpp den, skruva den, knäpp den. Snap-It skruven ger dina ramar en stark ny fog som du kan lita på. Snäpp på och se. Testa själv. Släpp den, skruva den, knäpp den.